Hej, det är Vivian från Vivis webbkurser. Jag ska visa dig lite olika saker man kan använda när man vill pressa fast klädmenyer. Och jag har ingen sån här svart vinylpress, har jag inte. Utan jag har det näst bästa alternativet. Det är en strykpress. Eller byxpress eller ja, den kan heta lite olika. Men den ser ut så här. Min är en Elna. Det finns ju naturligtvis andra märken också. Och den här kan man den här tar inte så mycket plats när man inte använder den. Den kan ju fällas ihop, ställas upp. Och jag brukar förvara min under bordet bara när jag inte använder den. Och den här fungerar lite på samma sätt som ett strykjärn, men ändå inte. Vi får se. Den har en värmegradering här, precis som på samma sätt som på ett strykjärn. Det är 1, 2, 3 prickar. Och sen är det av och på-knapp. Och sen lyser ju här när strömmen är i. Och sen när den blir varm så slocknar lampan. Precis som på ett vanligt strykjärn. Så öppnar man. Kan du se att här under så är det en stor blank yta. Precis som strykytan på ett strykjärn, fast det är mycket större. Och det är ju den som blir varm. Och sen blir det ingen värme här nere, för det här är ju strykbrädan. Nu har jag tagit bort allt tyg och skumgummi som var här. Det är lite kvar, men det ska ju vara hårt underlag. Så det är bra att ta bort allt i tygväg här. Sen ligger det 4 skruv här, lite nersänkta. Och det här är ju inte bra att ha på en tryckyta. Så jag har tagit en baksida från en tavelram. Som en tillfällig lösning tills jag har fått gjort en ny platta att lägga på här. Den här kan faktiskt vara en fördel att ha en sån här lös platta. Därför att man kan ju flytta grejerna fram och tillbaka och åt olika håll här. Så du kan lägga den här insidan av tröjan. Så får du bara slipper den att ligga dubbel i tryck. Men annars är det ju bara att lägga i den på plattan. Om man har många lösa delar här så kan det vara bra att kunna flytta den här runt. Ändra på den. Se till att allt ligger rätt på plats innan man lägger i den här. Jag tycker det kan vara bra att ha en lös platta. Sen är det bara att lägga på trycket. Och sen stänger man i 10 sekunder kanske, eller vad som nu rekommenderas. Och beror på vilken värme du har på också, vilket material och sånt. Efter 15 sekunder så piper den. Då är det som en varning på att nu räcker det. Så inte tyget bränns. Och sen när den här lossnar från bäraren så kan man dra bort bäraren. Och sen kan man lägga på en sån här. Antingen vanlig bakplåtspapper eller en sån här. Den här är silikonbelagd. Så den är enkel att diska. Nu behöver ni inte diska just den här, men det går att göra och torka av den och så när den blir dammig och smutsig och sånt. Och sen så kan man bara stänga och så kan man pressa ett tag till. Den här det är ganska bra att ha ett mellanlägg mellan vinylen och den här varmytan. För är det så att det blir för varmt så kan faktiskt vinylen fastna i den här. Inte så roligt om den fastnar här uppe. Det kan vara svårt att få bort. Sen är det ju, tycker jag i alla fall, att det är bra att köra med bara tröjan utan tryck först. Så tröjan blir varm innan man pressar.
För annars så kyler den här ner pressytan här uppe. Så då kanske inte blir riktigt rätt temperatur. Okej, det kanske inte är många grader, men det kan göra skillnad. Så först stänga med bara tröjan i, och det kan räcka med 5 sekunder så är den här superslät. Den här kan man använda till att stryka allt man har. Väldigt, väldigt effektivt. Och sen har jag haft turen att få fått den här ifrån en granne som flyttar. Jag ska ta och modifiera den här lite då. Jag ska bland annat ta bort all tyg på den här också. Skum och tyg och allting. Och den här kommer nu fälla ner. Så blir den platt. På den här kan man nu trä på alla sådana här små grejer som då kan slippa ligga dubbelt, precis som den här. Så kan den slippa ligga dubbelt i mottrycket. Så har den blixtlås, knappar av sån här skräp, så ligger inte det i vägen. Utan som man får lägga i silikonkuddar och sånt, utan då får man den här fina slätytan att pressa på. Det tredje bästa alternativet är strykjärn. Strykjärn finns ju massa olika varianter och modeller. Det här är ett gammalt tungt strykjärn. Ser ut som det kan vara från 70-talet eller något. Det är väldigt mycket tyngre än ett vanligt modernt i plast. Och det gör ju att man får en bättre press på. Man behöver ju inte trycka lika hårt för att järnet i sig är tungt. Och man kan ta i ordentligt om man vill utan risk för att det går sönder. Det enda är att det är ju så pass modernt så att det har sån här ångutsläpp här. Så det är spår. De här spåren ger ju naturligtvis ingen tryckyta. Så ska man använda ett med sån här hål i eller sån här spår, så får man tänka på att man får pressa lite, så får man flytta den, och så får man pressa och flytta och pressa och flytta och kanske vända även åt det hållet. Inte stryka fram och tillbaka så här då, utan du ska ju simulera den här pressen från den här. Så det här är ju tredje bästa alternativet. Det håller tyvärr inte lika bra, som sagt. Det kan vara så att vinylen faktiskt släpper redan efter första tvätten. Ska du ha till en soffkudde eller till gardiner eller sånt som inte kommer tvättas så ofta, så duger det ganska bra med ett sånt här. Och det här är också att få tag på loppis då. Sådana här görs väl inte längre i den här modellen. Den här pressen går att få tag på annons. Några har haft tur att få tag på den på loppis. Väldigt billigt. Och det blir ganska bra resultat och det håller bra. Gör det. Så ja, det är de tryckalternativen du har till textil. Förutom att man kan använda en plattång i nödfall till små saker faktiskt. Går ju också. Nu har jag ingen sån typ av plattång, jag har en annan sort som inte är platta ytor på faktiskt. Lite specialgrej. Men hur man gör när man trycker allt det här sen, det får du se i en senare film. Okej? Hej!